you gotta breathe, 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 breathe. Let it go and let it be. I've been dreaming on pins and needles, looking for the sign. Okej, så en liten backstory. I somras så jobbade jag på Soul Factory, ett företag som ligger i Helsingborg, strax utanför centrum. Och alltså det var lite komiskt för att jag jobbar ju som gymnasielärare och sen så bara såg jag en annons där de sökte en anställd under sommaren. Och då hade jag liksom handlat av dem innan för att de säljer typ yogaprylar, lite spirituella prylar, kläder och så vidare. Och jag hade beställt det innan. Så jag bara, va? Har de sitt i Helsingborg? Och då bor ju vi i Ängelholm nu då. Så jag blev helt chockad och bara, jag måste ju söka dit och hoppas på det bästa. Så jag ansökte dit med mitt CV. Och sen så bokade vi in en intervju, jag och chefen Katarina. Och sen så åkte jag dit och kollade läget för vi hade det online först. För det var svårt att finna tid eftersom jag jobbade ju hela tiden som lärare då. Och alltså det var så kul och jag fick det liksom. Skitkul. Så där ute var ett jättefint stort hus där de hade lagret. De hade en övervåning där bland annat jag använde ett område där som fotostudio. Ja, det var skitkul i alla fall. Och så fina miljöer. Alltså, man var riktigt inspirerad när man var där hela tiden. Och jag hade 3 fantastiska kollegor. Och sen chefen då också. Och vi hade superkul ihop. Så detta är verkligen ett steg närmare min dröm och vad jag vill jobba med. Så häng med på en vecka med mig på jobbet. Åh, vad fint! Tror vi att detta är platsen eller? Löv kommer finnas överallt. Ja. Löv och gräs. Det får man inte ha på bild. Det är en halvtimme går så att det är rätt drygt att släppa med alla grejerna och så släpper med dem tillbaka igen. Så det är nog bättre att vi tar bilen. Vi gör det. Always look on the bright side of life. Du vibar inte med mig. Jag tyckte att du klarade sig rätt så själv. Ja, men jag kan ju inte vissla. Du kunde det ju. Så du lät det nu. Lite. Wow. Ja, det här ser ju livsfarligt ut. Tänk att du är en get. Du är en get. Varför är jag en get? Ja, men du får gå i berg. Okej. Så här ska jag alltså kanske göra solhälsningen. Det blir spännande. Det låter en get. Fint. Nu är man lite andfådd. Ja, det blev ingenting nu. Sökandet fortsätter. Bättre lycka nästa gång. Ja, vad har du förberett för hemskheter för mig här inne i din grotta? Jag har sett hål så jag ska in. Men det är ju din grotta. Ja. Du borde ju veta. Det var jättekladdigt. Gå nu. Hur långt vågar du in då? Alltså det är här. Inne i Sebastians grotta. Med en massa hemligheter.
Man ska inte ha klaustrofobi här inne i alla fall. Vad ful du är. Okej, så nu har jag sprungit för att hämta halsband och armband. Viktigt det här hörni, när man ska fota. Som ni hör, jag är helt andfådd. Halsband och armband behövs för att göra en komplett outfit hörni. Här sitter du så fint. Så vi hittade en plats att fota och filma på. Okej, så vi sov igenom vårt första larm. Hon skulle upp vid soluppgången. Men det blev så här istället. Så nu... så nu jobbar Sebastian på för fullt. Hon filmar mig och jag byter leggings. Vi kör. Klockan är, vad är hon nu? 6:15. Vad fin du är. Tack. Sanne och Buddha gör fotokonst. Så, nu ska vi flytta rekvisita. Kom igen Sanne. Var ska vi ha den? Vi kanske är typ här någonstans. På marken. Ja men det kan ni göra. Oj jävlar. Oj. Fint. Svära här. Nej. Lilla Buddan. Nej, nu står huvudet snett. Vänta. Så. Står han. Fint. Ja. Han skulle ju stått här bak. Ja, Han ska ju stå här. det skulle han gjort. Alltså, Där liksom. kan han inte bara stå där som en... Ja men det är lite fint. lite bit av detail? Där står du på scen så sticker Buddha upp genom marken. Ja, du där också en hatt.
Vad fin han blev. Jo. Det är viktigt att ha kul på jobbet, hörni. Där höll jag på att elda upp bordet. Ja, alltså jag är ju klumpig. Det ska jag inte säga något om. Förlåt, chefen. Men... ja, det hände ju ingenting. Jag var snabb. Så. Då var jag nöjd med min installation. Och där är stativet då, där mobilkameran sitter och filmar. Yes. Shake it, shake it, shake it, oh, oh, shake it. Igen. Summer loving. Du är inte graciös, älskling. Snart kommer du ramla i... Okej. Tvättar du? Känner mig som en apa när jag sitter så här. Det är bra. Det är så du får göra så i Sri Lanka. Så du bajsar i Sri Lanka. Oj. Alltså det är rätt geggigt här. Egentligen skulle jag behöva en kran. Var det bortskämd? En kran?
Tack för att ni har tittat. I beskrivningen så hittar ni länkar till Soul Factory och i nästa video får ni hänga med på Sebastians systers bröllop.